trots att media är inte tillåter alla media. Ja, om du kollar på det finns fan stora jag kan inte tala för någon för innan, men det är anonymt. Hela principen är att alla står för sig själva. Det finns, men det finns. Ska vi ha som föder barn föder på jorden? Så de snabba krisa jävlarna. För att känna sina snabba plats. Nu räcker det. Organisera er så mycket som möjligt på Facebook och på internet. Tack gode Gud att vi har internet. Tack så mycket. Hej! Jag heter Thomas. Jag ser att ni är många som har kommit idag och jag är glad över det, för jag skulle vilja dela med mig av några tankar jag har om just det som bankerna pumpar ut till oss. Pengar. Jag tror att pengar från början var en teknologi som faktiskt förenklade folks liv. Gjorde så att folk kunde utbyta tjänster och varor utan att behöva just byta med tjänster och varor. Men i och med att pengar till slut var en representering för naturresurser, så var pengar till slut som en konstgjord naturresurs. Och kolla vad det har lett oss genom att använda artificiella resurser för att representera någonting som är verkligt. Världen idag handlar ju inte om vad som är verkligt, utan det handlar om det här pengatåget som tuffar vidare. Ingen vet vart det leder. Jag tror att pengar är beroendeframkallande. Jag tror att pengar är skadligt. Och jag tror att vi måste vakna upp till den verkligheten. Jag är glad att ni alla är här. Se på oss. We are moving forward. Tack! Byråkrati! Fri alla fängelser! Leve anarki!
Jansson, jag ska prata i egen person. Jag är med i Rättvisepartiet och jag är också fackligt aktiv i Kommunal. En arbetarförening som på pappret har 500 000 medlemmar. Var är vi 500 000 offentligt anställda idag? Varför är vi inte här och ockuperar Sergels torg? Varför är vi inte ute och ockuperar varenda del av våra stad för vi skulle synas som vi gjorde det? Vi har blivit för passiva arbetarrörelsen. Skämt! Nu går vi ut på gatorna igen. Det finns rykten om att det här hela finanssystemet skulle vara en konspiration. Det är ingen konspiration. Det är ett system. Det finns rykten om att det här systemet skulle vara trasigt. Det är inte trasigt. Det byggdes så här. Det är till för att de rika ska bli rikare. De fattiga ska ligga kvar i smutsen. Och det har fungerat felfritt i 100 år. 100 år! De rika blir rikare, de fattiga är fattigare. Maten blir 400 kronor dyrare och vi får 100 kronor mer i fickan. Och så kallas det löneökning. Hur kan det kallas löneökning? Var är våra pengar? Var är vår värdighet? Vart har människovärdet tagit vägen? Det här kallas för en demokrati, men det är ingen demokrati när 1% av vinsten och 99% gör jobbet. När 1% äter och 99% diskar, lagar mat, serverar och betalar notan. Det här systemet bygger på att 1% mår bra, men de skulle aldrig klara det själva. Systemet bygger på att vi splittrar oss mot varandra. Vi 99% ska dela upp oss mot varandra mellan etniska grupper, religioner, kön, alla möjliga olika sätt som vi kan dela upp oss på. Regeringen och de 1% rikaste tycker att det är skitbra att vi istället för att oroa oss som att de tar allt i samhället som är bra och lämnar smutsen till oss. Istället ska vi bråka om vem du ligger med eller vem jag ligger med eller vilket land min granne kommer ifrån. Det här måste sluta! Kapitalismen har aldrig kunnat störtas av rasism. Och om vi ska kunna störta kapitalismen så måste vi hålla för våra gränserna. Vi måste kämpa tillsammans. I Grekland och i Spanien så kämpar folket mot socialdemokratiska regeringar. I Chile så kämpar folket mot en högerfascistregering. Och i USA så kämpar mot en regering som kallas demokratisk. Det handlar inte om dem, regeringarna, vad de kallar sig, det handlar om vad man gör. Och sanningen är att besluten tas inte i riksdagen, det tas inte var 4:e år i valet. Besluten tas i Stockholmsbörsen, det tas på Wall Street och det tas i de kapitalfästningar som finns runt om i världen. Jag jobbar i en stadsdel som heter Hässelby-Vällingby som har blivit känd landet runt för ett sjukhem med både omsorgsboende. Den här senaste veckan så kallas för Koppargården. Koppargården där anhöriga vars föräldrar har dött i smuts, i avföring och felmedicinering betalar 75 000 i skattepengar för att hålla tyst inför media. Det här är demokratin. Våra skattepengar används för att köpa vår tystnad. Det är den stadsdelen jag jobbar i. Och det står också själv. Det står också själv att om pengarna ska gå till vinster och Carema och ändå de här skitföretagen, då finns inte pengar till plasthandskar, då finns inte pengar till blöjor, då finns inte pengar till vikarier och då finns inte pengar till allt det som är värt någonting i det här samhället. Pengarna går till de rika istället. Det är det här som måste ändras och jag föreslår att kamraterna som står här på torget inte bara ockupera Sergels torg. Vi måste ockupera varenda sjukhem i hela landet. Vi måste ockupera varenda torg. Vi måste ockupera varje vårdcentral, stadsdelsförvaltningar, arbetsförmedlingar, försäkringskassor, riksdagsutskott, alla möjliga maktmedel som finns, som de här procenten använder för att bekämpa oss. De ska vi ta i besittning. Det är där makten är en demokrati som vi ska ha makten som är folket. Vi kan inte göra det själva. Vi är några hundra på det här torget. Vi är några hundra i flera torg runt om i landet. Just nu demonstrerar tusentals mot Sverigedemokraterna i Malmö. Men det räcker inte. Arbetarrörelsen måste vakna. Arbetarrörelsen, Kommunal, Metall, alla tjänstemannafacken och så vidare
Vi måste gå samman och vi måste vakna och göra precis som vi gör här på det här torget. Jag tänkte också föreslå, och jag ska avsluta precis som England visar, tack ska du ha, att om man ska gå någonstans, antingen idag eller nästa gång när vi är några tusen, då borde man antingen gå till Stockholmsbörsen, det är bara raka vägen ner till där. Eller så borde man gå till Carl Bildts lyxlägenhet som ligger där borta. Och varför är Carl Bildts lyxlägenhet? Den har betalat i blodspengar. Det är Sudans folks blod som har betalat de pengarna som gör att han kan bo på Östermalm och inte behöver stå här och protestera för ett människovärde. Krossa kapitalet! Goddag alla som har samlats här idag. Jag vänder mig till er alla och alla andra ute i samhället. Över hela det politiska spektrumet. Världen står inför sin kanske största politiska kris någonsin. Nämligen demokrati som vi känner den, i den form som vi känner igen den här nu, folkstyre, eller någonting som man skulle kunna kalla finansiell diktatur. Det vill säga att de som har rätten att skapa det vi kallar pengar, det beskrivande systemet av värde som vi kallar pengar. Det är en massa debatter nu på TV och andra medier i tidningar där man försöker diskutera varför är det en finansiell kris över hela jorden. Så bjuder man in lite människor som diskuterar det här. Det är ungefär från de här branscherna. Det är ungefär som att bjuda in pyromaner och fråga varför brinner det? Då lär man inte få ett speciellt korrekt svar, kan man säga. Den här krisen som vi ser nu, grundbulten i denna kris, är det vi kallar pengars skapelseprocess. Vad alla måste fråga sig här är: hur kommer det här vi kallar pengar in i existens? Och svaret på denna fråga är att 97% av penningmängden skapas i privata banker som lån och krediter. Och då kanske vi kan enas om, alla ni som står här, att man bara kan få en riskpremie som brukar kallas ränta om man lånar ut någonting man har. Till exempel om jag lånar en öl av dig och du vill ha 1,5 öl tillbaka, så är det upp till mig om jag går med på det. Men det finns inga bostäder för människor, och den uppenbara lösningen på det borde givetvis vara att bygga flera bostäder. Men en liten bostad i Stockholms innerstad, och den är stor som en friggebod, kostar kanske 2 miljoner idag. För att låna ut 2 miljoner måste banken ha exakt 3,360 kronor själv i eget kapital. På de här 2 miljonerna som du har lånat, och resterande beloppet har aldrig existerat i en bokföring någonstans innan. Den största insikten ni kan komma till är att beloppet som banken lånar ut har aldrig funnits någonstans innan bokfört. Folk tror ju att banker lånar ut pengar som de har lånat in. Så är det inte. Utan förutom de 3,360 kronorna som banken måste ha eget kapital, så garanterar ni med värdet av ett framtida arbete och den här bostaden som är någon sorts spekulationslott, värdet på den utställda valutan. Ingenting annat. Banken garanterar ingenting.
Om man då räknar ut den effektiva räntan på ett bostadslån på 2 miljoner, låt oss säga att det är ungefär 4% nu, så är det kanske 80 000 om året som någon ska betala av värdet av sitt produktiva arbete till banken för att de har lånat ut de här 3 360 kronorna. Det blir många 1000% ränta det. Det är illusionsfritt att du betalar ränta på hela beloppet. Och som grädde på moset så har banken rätt att komma in med de 3 360 kronorna i efterhand. Det vill säga efter du har gjort den första inbetalningen. Det här är ett bedrägeri. Och vi borde sluta skapa allmänt betalningsmedel, det vill säga pengar mot skuld. Vi borde ha allmän skuld som värdebärare till privat betalningsmedel, det vill säga att staten ger ut pengarna. Tack så mycket för mig. Jag är inte tid och min hals är inte riktigt som det ska vara. Kära bröder och systrar, jag skulle framföra ett stycke från en stor man. Kära bröder och systrar, jag skulle framföra ett stycke från en stor man. Och det är lika träffande nu som det är för 70 år sedan. Idag är skillnaden att vi står för en enda utmaning ändå. Jag vill inte vara en ledare, det är inte min sak. Jag vill inte styra eller kontrollera någon. Jag skulle vilja hjälpa så många som möjligt, oavsett etnisk, religiös eller politisk ställning. Vi vill alla hjälpa varandra, det är så människor är. Vi vill leva med varandras lycka, inte med varandras elände. Vi vill inte hata och förakta varandra. I denna värld finns det plats för alla. Och denna goda jord är rik och kan erbjuda möjlighet för alla att leva. Leva som fria och vackra människor. Men vi har förlorat oss själva. Girighet har förgiftat människors själar. Har barrikaderat världen med hat. Har marscherat in oss i elände och godutgjutelse. Vi utvecklar samhet, men vi har stängt in oss. En maskin som ger överflöd har lämnat oss till nöd. Vår kunskap har gjort oss cyniska. Vår klokhet hårda och ovänliga. Vi tänker för mycket och känner för lite. Mer än maskiner, vi behöver mänskligheten. Mer än klokhet, vi behöver vänlighet och mildhet. Utan dessa egenskaper kommer livet vara våldsamt och allt kommer att gå förlorat. Flygplan och internet har fört oss närmare varandra. Själva karaktären i dessa uppfinningar ropar på godhet i människan, ropar på universellt samarbete, enhet för oss alla. Redan nu når vi röst många på dessa torg, men genom internet kommer den nå ännu flera. Nå förtvivlade människor, kvinnor och barn. Offer för ett system som gör människor till mördare och fängslar oskyldiga människor. Till den som kan vara mig, säger jag, misströsta inte. Det elände som nu är över oss är utan... Det elände som nu är över oss är utan avla girighet, bitterhet över män som fruktar mänskliga framsteg. Det hatade människor kommer att förgås. Och det makten tog från folket kommer att återvända till folket. Och så länge som människor kämpar kommer friheten aldrig att förgås. Människor, ge inte själva till barbarer. Män som föraktar dig, förslavar dig, kontrollerar ditt liv, säger åt dig vad du ska göra, vad du ska tänka, vad du ska känna. Behandla dig som boskap, använder dig som kanonmat. Ge inte själva till dessa onaturliga män. Maskinmän med maskingevärdsinnen och maskinhjärta. Ni är inte maskiner, ni är inte boskap. Ni är människor. Ni är ett kärlek till mänskligheten i era hjärtan. Ni hatar inte. Endast oälskade hatar. Det är oälskade och onaturliga. Människor, kämpa inte för slaveri. Kämpa för frihet. Det är våra moder jord. Inte människa
människa är en grupp av människor. Det är alla människor. Ni folket har makten. Befogenhet att skapa maskiner. Befogenheter att skapa lycka. Ni folket har makten. Att göra detta liv fritt och vackert. För det är det här livet ett underbart äventyr. Därefter i demokratins namn. Låt oss använda den makten. Låt oss alla förenas. Låt oss kämpa för en ny värld. En anständig värld som kommer ge människor en chans till välstånd. Som ger ungdomar en framtid, en åldrum och en säkerhet. Av nästa och nästa har barbariskt stigit till makten. Men ni ljuger. Det uppför inte sina livsmöten. Det kommer aldrig att göra det. Så att chefer och politiker frigör sig själva, men det förslavar folket. Låt oss kämpa för att uppföra detta livsmöte. Låt oss kämpa för att befria världen. Att avskaffa nationella hindren. Att göra sig av med girighet, hat och intolerans. Låt oss kämpa för värld och förnuft. En värld där vetenskap och framtid kommer ner till alla människors lycka. Människor, i demokratins land, låt oss alla enas. Människor, kan ni höra mig? Vad ni ser framåt. Månen kommer att lyftas. Solen kommer att brytas igenom. Vi kommer att komma ut i mörken, in i ljuset. Vi kommer att se en ny värld, en ny slags värld. Där människor kommer att vinna över deras hat. Deras frihet och brutalitet. Se framåt. Människors själ har fått vingar. Och äntligen kan börja flyga. Det flyger in i regnbågen, in i ljuset av hopp, in i framtiden. Den lysande framtiden. Som för dig, mig och för oss alla. Se framåt.